dag ett i Luang Prabang. Alla klockan typ ett och vi ska in till stan, kika lite vad som finns där. Och sen kanske vi hittar på någonting annat. Ska käka lite mat. Mm, det är första steget, äta frukost. Och nu blir det vår första måltid här då i Laos med lite Khao Phao chicken. Vänta, vi får. Precis. Så här ser det nog ut. Vår första Lao-middag. Mm. Man märker direkt att det är lite annorlunda från Indien och Sri Lanka. Det är lite annorlunda hus, lite annorlunda trafik och så vidare och så vidare. Nu är vi på Luang Prabang National Museum som ligger här. Kolla honom som går in här, han har ju både kjol och inte ens några straps överhuvudtaget. Hela hennes tuttar och inte ens det. Det är fan för dåligt alltså. Alltså måste jag betala 10 000 för den här knäppfilten? Ska vara lite rebell här. Breaking the rules. Så, nu har vi varit inne på museet också. De skickade ut oss för att de stängde. De stängde. Vi hann vara där i 10 minuter. Så är det. Men vi hann ändå se allt från till stort. Så nu har vi gjort det. Men sen var det inte så mycket mer annat här. Det var ett väldigt fint hus här som jag filmade innan. Men det här är typ det vi är ute på Nationalmuseet. Då är vi klara med Luang Prabang. Hela 8 kronor. Det var det värt. All right. Då är vi på... Här ser man ju upp det någonstans. Luang Prabang Night Market. Nattmarknaden som är så känd. Yes. Så vi ska gå runt här och kolla lite nu. Och Lexikan och hitta några fina byxor som vi köper. Ja, lite kjol kanske. Ja, vad tycker du om Night Market än så länge då? Det är bra, men det är mycket så här krimskrams som man liksom inte kommer att få med sig. Nej. Så jag försöker leta efter typ någon kjol som man faktiskt kommer få användning för. Men då säljer de ju bara exakt samma sak överallt. Vilken måltid alltså. Hello. Tonight we're at the Mad Monkey. This is our hostel. Going to the bowling alley. Bowling alley later, and I will show how we bowl also. But very fun here. You can see a lot of people here. Now we're at the bowling alley. Men det är väl lite danska. Jag har hit en liten moppe. Lite girly poop. Rosa. Uff, vad snabb alltså. Du är sexig, ja. Hallå igen, nu är vi på Quang Si Waterfall. Efter en timmes körning. Nej. Det är helt stela i låren. Ja, det var lite tufft och det var väldigt guppigt och så. Men, inte så bra vägar här. Ja, men nu är vi här och ska köpa biljetten in till vattenfallet. Nu står vi i björnarna. Silvia och Bell. Vi är trötta, det är varmt idag. Ja, de gör ju inte så mycket, men... De är söta. De är fina i alla fall. Heltidsarbete med att vara gulliga.
nu är vi verkligen i djungeln här va? Väldigt mycket turister. Vi måste ändå medge att vi hade lite tur faktiskt med tiden. Helt fullproppat nu. Vi kom ändå hit när det var så här lagom folk. Nu är det bara fullt överallt. Ja. Och vi hann ta våra bilder. En bild. En dag ett, en video. Wow. Det är fint. Wow. Ja, det var... det pratar vi inte om. Nu kan vi ju säga att vi har badat här också. I det blåa vattnet. Hur länge vill du inte bada? Jo, men det var lite lerigt. Och kallt. Jag gillar inte lera. Jag gick i vattnet i alla fall. Jävligt kallt vatten! Och stenigt. Så. Nu ska vi klättra upp för Positown. Ja, det är typ. Det är inte helt Pussy Hill. Pussy Hill. Vi ska klättra upp för Pussy Hill i alla fall. Pussy Hill. Vi har inte precis sänkt färden nu. Alltså det är en ironisk skylt. No exercise sen 5 miljarder trappor. Vad är det för någonting då? Här ser vi lite bomber från Vietnamkriget när Laos blev sönderbombat av USA. Wow. Den här staden är verkligen turistifierad alltså. Ja, fullpackat med folk. Och här är den, det templet som ligger längst upp på Pussy Hill. Så. Det var väldigt mycket turister på Pussy Hill. Men det är också för solnedgången som är där. God morgon. Där är vi vid ris, vad heter det? Rice Farm Café. Mm, risplantager. Och så ska jag sitta här i vår lilla hydda och äta alla hjärtans dag brunch. Så här riscafé vibes eller? Familj. Åh, vad mysigt. Det var gott i alla fall. Vi har fått vårrullar idag också. Ja, jag kan lägga in en bild på dem här. Men ja, vi klagar ju inte på utsikten. Vart tog jag vägen? Där är han! Nej. Idag är det även så att... Alla hjärtans dag. Ja, det är det. Men förutom det är det också exakt en månad sedan vi åkte hemifrån. Ja, det är det. Så det är sjukt. Och nu är vi här. En månad in. En lite flodsikt. Man ser alla färger och sånt. Vår sista dag i Luang Prabang. Imorgon tar vi minibussen till Van Gien. Precis, så vid klockan 11 imorgon så har vi buss bokad dit, så det tar 5 timmar. Vi ska upp jättetidigt imorgon, 8:30. Ja, så jävligt. Vi tycker att Luang Prabang har varit en av de bästa ställena vi varit på. Mm. Det är en väldigt, väldigt fin stad. Ja, väldigt lugn. Ja, väldigt roliga. Vilka roliga människor, vilka roliga andra backpackers. Och... fina saker att se. Ja. Men ändå lugnt.
Men hur som helst, nu kommer inga fler vloggar från Wang Kavang, för vi åker ju härifrån. Så att, nästa gång hörs vi i Wang Gang. Det gör vi, hej då!